Ingen mobil. Välkommen. Ja, du söker idol, hur känns det? Ja, känns som en riktig utmaning för mig. Ja, vad roligt. Mm. Sjunger du mycket till vardags, liksom spelar du några instrument? Ja, musiken och sen musiken i skolan och då spelar vi hjälpan. Vi är sådär, vi är inte idag riktigt häftiga, proffsiga eller något sånt. Nej, men det behöver man inte vara. Musiken till för att sprida glädje, det kan man göra på olika ja, år. Precis. Men Mikael, vad kul. Vad ska du sjunga i för oss? Jag köpte cola, heter det. Jag köpte cola. Då gör vi det. Tackar, det var så. Jag gick till stranden, skulle köpa Coca-Cola. Åh! Jag blev full på min Coca-Cola. Jo, jag blev full på min Coca-Cola. Den jäveln hade lurat mig. Den jäveln hade lurat mig. Och jag gick ju till stranden, skulle köpa Coca-Cola. Åh, jag blev så full på min Coca-Cola. Jo, jag blev full på min Coca-Cola. Jo, jag blev full på min jävla cola. Den jäveln hade lurat mig. Vad var de har lagt i då? Mellanöl eller? Ja, den handlar om att han har lagt i lite alkohol, han som har affären. Det är stranden. Har det hänt på riktigt? Nej. Ja, vad säger du om det här? Ja, det här, för mig så, jag vet inte vad jag ska säga längre. För att jag är alldeles full av den här Coca-Cola. Du får gå hem och skriva tillåt.